kanske du ska prata in där och tala om att vi är på väg. Det är ju när... Nu är bakgrundspratet i alla fall. Jag kan verka ha mikrofon på baksidan. Ut och fryser så du har för lite kläder på dig eller med dig? Jag har långärmat tröja med mig.